Vi känner honom kanske allra mest som Stig Helmer Olsson i filmen Sällskapsresan och alla uppföljarna. Hans roll som Trasan Apansson i barnprogrammet Trasan Bananne samt i Electric Banana Band är också legendarisk. I övrigt är Lasse Åberg, 83, en stor tecknarikon och grafisk designer som bland annat skapat flera pastischer med Musse Pigg-tema samt stått för formgivningen av tyget som pryder tunnelbanevagnarna i Stockholm. Hans första film spelade han in redan 1966, så han har med andra ord varit känd för svenskarna i närmare 60 år. Redan innan genombrottet hade han hunnit gifta sig med frun Inger Åberg. De träffades på Konst- och Designhögskolan Konstfack i huvudstaden. 1963 gifte de sig och har således varit ett äkta par i 60 år nu i år. Tusan vad tiden går, konstaterade den folkkäre allkonstnären Åberg när han pratar med Expressen. Trots att de varit tillsammans så pass länge verkar de inte ha tröttnat på varandra. Snarare tvärtom, de har hittat ett bra sätt att få vardagen att fungera, genom att fortsätta att arbeta på varsitt håll och återförenas i slutet av dagen. Vi håller på med färg och form varje dag. Hon i sin sida av huset och jag i min. Sedan lagar vi mat tillsammans varje dag. Det är också ett bra sätt att hålla ihop, säger han. Något firande av diamantbröllopet, 60-årig bröllopsdag, blir det däremot inte. Det finns i nuläget inget speciellt inplanerat, och det kommer nog inte förändras framöver. Det har vi inte pratat om. Att göra som en stor sak av att man hållit ihop länge, det har vi aldrig gjort. Det har hänt att vi glömt våra bröllopsdagar och så där. Det är ingen stor grej i vårt liv med sådana saker, berättar han.